Nu. Tjena grabbar, nu ska vi spela lite TF2 på en server. Vad heter den, Axel? Den heter TF2 Bro Server Reboot. Där vet den. Ni. Kolla den här pistolen då. Fladdrar va omkring. Shotgunen då. Spruta va skott. Vart är deras buss? Jag vet inte riktigt. Alltså vad händer egentligen? Vart är deras ställe? Jag vet inte vart deras buss är. Heavy, han skjuter lika snabbt, han har bara crits hela tiden. Du tänker om han har såhär mackan bara... äter hur snabbt som helst. Oh shit! Okej, nu kör vi. Men alltså du, det här då? Vad ska vi köra för någonting? Jag vill fortsätta köra skall för att vara rolig. Varför kunde jag inte skjuta honom? Han har god mode. Why? Jag råkar döda mig själv med den där crit. Hej, här på gunboats! Och så kör ni, vad heter det? Med rocket jumper. Fy fan. Ah! Jag typ skri. Alltså har ni varit en? Ah! Nej, vi våran buss. Jag blev överkörd av dess buss. Nu jäklar kör vi demoman. Nu jäklar. Motherfuckers! Oh my god. Oskar igen! Okej, nu kör vi Snowforcer. DÖJ! Pain drink. Oh, shit vad du är i bara grunt! Okej, jag tänker byta snubbe. Vad ska jag vara? Jag kör scout. Eller jag kör spy. Vad är enforcer, grabbar? Det är en... Så, nu slutar min... Ej, oj, shit. De, ja. Oj, jag totala lägger ut hela deras bas. Jag är blå, det förklarar skiten. Han är stått och skjuter på blåa hela tiden. Ja, det har jag. Förlåt mig. Wow, det här gamet är väldigt förvirrande. Och det är typ... Ja, typ hela... Nu lägger typ hela servern ihop på mig. Ja, jag märker det. Hey, det gör för mig med. Vilket sammanträffande. Oh, nej! Min lillebror crittade sig själv. Alltså, det är omöjligt att överleva här. Alltså, bara kolla in det. Jag kör lock and load, det är sjukt. Ja, jag börjar köra nu. Det här är hilarious. Hörrni, alla kör scout och så står vi bara och kollar på hur skotten åker. Det är så jäkla lätt att bara stå här och alltså, vad kör ni för något? Demoman? Spion, kör jag. Ja, jag kör demoman då. Jag tänker bara... Tänk gå in på en server och så har man det här. Du är shit. No. Alla byt lag till röd! Varför då? Because admin said so. Sa han? Mm. Vad kör ni? Oh. Vänta, vad ska jag vara? Alltså, Axel, seriöst. Åh, det var du. Du var stor. Nej! Jag blev dödad! Det sprutar på skad. Hey, jag ska pröva pyro. Okej, det är alla mot adminsarna. Kom igen, kör! Alltså, sätt er i förra sätet. Alltså, vilken... Är ni röd? Ska vi vara röda? Vilket lag ska vi vara på? Vi är röda. Jag gillar att alla medics är odödliga. Okej. Ta den om! Åh, han är hacked! Hjälp! Hjälp! Alla? Men hallå, nej. Axel. Som... jag tänker så att... gör en... ens minigun skada mer. Alltså, gör den någonting, en minigun. Så jag tänker testa. Woo! Aj, varför skjuter du mig? The magician believes he can fly. He believes he can touch the sky. Oh, nej! Oh shit, med Rasmus! Vart är han?
Vi vet inte ens vart han är. Och han tappar livet rätt snabbt. Vart är han? Vet någon av er vart han är? Nej. Jag går och kollar vid spawn. Vart är han? Vart nere vid spawn. Och vart är spawn då? Okej, nu är jag på väg. Jag ser han. Fast just det, jag ramlar ner någonstans så jag kan inte ta mig upp. Jag tror jag dödar han nu. Där är han. Ja, ah, skit, jag hann inte ens vara med. Jag hann inte vara med. Oj, vänta, ska vi inte döda den där också, eller vad är det? Va? Vad var det? Det var en bok där eller någonting, ja, eller? Ja, men hur får man den? Men man får inte den boken. Musiken är as nice. Eller hur? Macho, macho, macho man! Nu spelar jag in ljudet, och det gör jag på... Sådär. Har du inte gjort det förrän nu? Nej. Hur mutar man ljudet? Det vill man ju inte göra. Yeah. Slutet. Ja. Där det står goal. Vad då för något ville sa du? Hej, utropstecken TP, pröva det. Vart då? Pröva. Alltså vart ska jag skriva det då? Chatten. Hur tar man upp chatten? I. Ah. You stupid. Wow. Var det nice? Ja, det var det. Det mest nice av allt är att köra jäkla rocket jump. Man bara håller in så flyger man in i helvete. Wow! Den var man var roligast. Ta sönder gaten! Ow! Ej, vad gör det där spöket då? Han skrämmer en bara. Yeah, sure. Det slår vad om det. Kul. Stopp! Jo, kör något pass! Men jag har ju fel sån här mynningen. Nej, vad säger jag? Jag menar... Bombkassen. Vi kommer vinna! Hörrni, vi kommer vinna! Vi leder! Kolla, det sprutar bara så här. Det studsar bara skott överallt. Nej, vi vinner! Vi vann! Spöket skrämde mig. Mig med. Hej, lava, vänta, Axel, är du blå? Jag är röd. Ja, men kom till oss och hjälp oss. Oh my god. Nej, jag flyger runt med rocket. Jag tycker det buggar om ni skjuter in i varandras hörn. Wee! Taking rocket jumping to a whole new level. Han är lite skakig från allt. Öl han har druckit. Alltså det här är det bästa någonsin. Ta rocket jumper och så bara håller ni in knappen och så pekar ni neråt och flyr ni som in i helvete. Jag vet. Jag vik självmord. Får säga jag vill byta gubbe, jag vill vara... sniper. Okej, jag är sniper. Step on the switch, ja. Step on the switch. Vart är switchen då? Jag står på den. Arvid. Ja. Jag står på switchen här. Där. Här gick det fort. Där är du. Kolla, det var... Kolla, Axel, på grejen! Axel, K-pisten då? Men alltså, kolla liksom! Jag ser! Och jävlar, Crusader Crossbow. Har jag ens den? Oh jävlar! Alltså, den där jäveln! Hey, pröva standard syringe gun. Ja, men den är inte så himla speciell. Jo, den är... Jag har en fet himla laser här jag skjuter med. Alltså, det är så roligt! Vad? Om man ska stänga av det här, då jävlar, då skiter jag i den här dörren. Yeah! Oh!
jag dog inte. It's me, it's me. Han kommer säkert banna dig nu. Banna den dig. Oh, hi, son. Ja, ah, hej. Läget. Ah, oj, jag dör av mig själv. Axel, vart är du? Jag är... Åh, du Axel! Man ska ju ha, vad heter den? Ja, hagel med kraft. Kan man flyga med den? Förmodligen. Nej, det går bara en gång. Du atomizer. Så bara hoppar du oändligt. Gör man. Kanske. Seriöst? Kanske, kanske inte. Yeah! Whee! Yeah! Okej, nu jäklar ska vi få kill. Vad är eldkastan för något? Det gör typ inget. Du, man airblastar hur fort som helst. Alltså, kolla på det lag! Alla vi bara... We're gonna kill them! You're dead, man! Och nu börjar det lagga lite. Yep. Han är odödlig. Han har en himla boll omkring sig. Nej, doj! Jag dör också. Jag måste ta rocket-snubben. Men hur kan han överleva det där? Han har god mode! Jaha. Det köper man väl, eller? Nej, han är odödlig för att... För vad heter det, stoppa oss från att, vad heter det, spawncappa dem. Jaha, han är, vad heter det, admin eller? Mm. Ja, vad tråkigt. How do I count to potato? Såg pappa Jeff är jättejobbig. Hörrni. Ja, där, nu är jag börjat bli trött på det här. Nu är livet. Ja. Ska vi köra? Oj, jävlar! Så jäkla lätt, så jäkla. Fan. Nej! God! Oh my god. Oh my god. Oh, Oscar igen!